Shalom, shalom, shalom. Bättre እግዚአብሔር አምላክ ከሚጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. እዚ ካብ CRG International Church Studio ድመሓላለፍ ናይ ንግሆ ፕሮግራም ናይ Det här är det dagliga programmet som sänds från CRG International Church Studio. ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም እዩ Det är det bästa ordet för den bästa dagen, programmet. ስለዚህ ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኾን ድበለጸ ቃል ክንካፈል ኢና Och idag kommer vi få ta del av dagens ord. ነገልግለኩም ደለና ኣነ ሓኹም ሰላሓዲን ስፌንስካ ድማ ሓውናሲን Vi som känner er, det är jag som är Saladin och med broder Sem som översätter. ናይ ሎም ቃል ከም ዝድብል ሰብ ካብ ኣፍ እግዚኣብሔር ብዝወፅእ ቃል እምበር ብንጌራ ጥራይ ኣይነብርን እዩ Och dagens ord är: människan lever inte bara av bröd utan varje ord som utgår från Guds mun. ክልተ ዓይነት ዴስቲኒ ኣብ ናይ ሓደ ሰብ ሂወት ኣሎ ወይ መጻኢ Det finns två olika destiny i en persons liv. እቲ ሓደ ተፈጥሯዊ እቲ ሓደ ግን መለኮታዊ Den ena är naturliga och den andra är den är divine destiny. እዚ ዲቫይን ዴስቲኒ ቦርን ኤጌን ምስ ኮንካ ተኣትዎ እዩ Det här divine destiny, det är något du kommer in när du är på nytt född. ስለዚ ነዚ መለኮታዊ ዝኾነ ናይ እግዚኣብሔር ኣጀንዳ ኣብ ሂወትካ ክትነብሮ ብንጀራ ጥራሕ እንዳበላዕካ ክትነብሮ ይትኽእልን ኢኻ Så för att leva det här divine destiny som kommer av det på nytt födelse, det kommer inte bara av det naturliga mat du äter, det kommer från Guds ord. ካልእ መግቢ የድልየካ ነዚ መጻኢ እዚ ብግቡእ ክትነብሮ Du behöver en nytt sorts av matföda för att leva det här. ካብ ኣፍ እግዚኣብሔር ዝወፅእ ቃል ሬማ የድልየካ Du behöver Guds ord som är rema i ditt liv. መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ይብል ማቴዎስ 4:4 I Matteus evangeliet kapitel 4, vers 4 står det så här. ኢየሱስ ግን ሰብ ካብ ኣፍ ኣምላኽ ብዝወፅእ ቃል እምበር ብንጌራ ጥራይ ኣይነብርን ጽሑፍ እዩ ኢሉ መለሰሉ Jesus svarade, det står skrivet, människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Guds mun. ይሲ ናይ እግዚኣብሔር ሓሳብ ኣብ መዓልታዊ ሂወትካ ንኽትነብሮ ካብ ኣፍ እግዚኣብሔር ዝወፅእ ሬማኻ ክህልወካ ኣሎ Så om man vill leva Guds tankar för ens liv varje dag, då behöver man också daglig ord från Gud som blir rema i ens liv. እዚ ሬማ ንብሎ ዘለና ንእዋናዊ ዝኾነ ቃል ነቲ ዘለኻዮ ኩነታት ደሳግር ምግላጽ ናይ እግዚኣብሔር Så det ord vi ser rema, det är ett dagligt ord från Gud som uppenbarar i den situation du befinner dig för att ta dig till nästa steg. ይሲ እዚ ቃል እዚ ኣብ ሂወትካ ትረክብ ሰብ እንድሕር ኮንካ ነቲ ዲቫይን ዴስቲኒ ኣብ ሂወትካ ክትነብሮ ትኽእል ኢኻ Så om du är en person som får tag på det här vi pratar om rema ord, du är en person som lever i det här divine destiny. ምክንያቱ ሕጂ ኣቲናያ ዘለና ሂወት ሓዳሽ እያ För att det här livet vi har kommit in nu, den är väldigt ny. መጽሓፍ ቅዱስ ሮሚ ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 4 እምበኣርሲ ከምቲ ክርስቶስ ብክብሪ ኣቡ ካብ ሞታት ዝተንስአ ከምኡ ከዓ ንሕና ብሓዳሽ ሂወት ምእንቲ ክንመላለስ ናብ ሞቱ ብጥምቀት ምስኡ ተቐበርና ይብል ምስኡ ተቐበርና ይብል Så i Romarbrevet kapitel 6, vers 4 står det: vi är alltså genom dopet till döden begravda med honom, för att också vi ska leva det nya livet, liksom Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. ይሲ ምስ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝተንሳእና በታ ቅድሚ ሕጂ ንመላለሰና ዝነበርና ሂወት ክንመላለስ ዘይኮናስ ብቅድሚ ሕጂ ተመላሊስናያ ዘይንፈልጥ ሓዳሽ ሂወት ንክንመላለስ እዩ Så ser ni, det här livet som jag väcktes upp från genom Kristus, det är inte det livet vi skulle fortsätta leva med i vår gamla identitet. Det är det nya livet vi har kommit in, det nya. ስለዚህ ነዚ ሓዳሽ ሂወት ዝኸውን ናይ እግዚኣብሔር ምግላጽ ናይ እግዚአብሔር ቃል ግን የድልየካ Då behöver vi Guds uppenbarelse av hans ord för att kunna leva det nya livet. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 119:5 ቃልካ ነግረይ መብራህቲ ንመገደይካ ብርሃን እዩ ኢሉ Det är därför i Guds ord i Psaltaren 119, vers 105 står det: ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. ይሲ ብናይ እግዚአብሔር ብርሃን ጥራሕ ዝንበር ሂወት ኣሎ Ser ni, det finns ett liv som endast kan levas genom Guds ljus. እዚ ሂወት እዚ ናይ እግዚአብሔር ናይ ቃሉ ብርሃን ተዘይረኺብካ ምንም ተኣምር ክትነብሮ ይክእል ኢኻ Och det här livet, om du inte får tag på det i Guds ord, så kommer du inte kunna leva det. ስለዚህ ነዚ ሂወት ብትክክል ንኽትነብርዎ ብርሃን ቃሉ ይብፅሐኩም Så för att kunna leva det här livet på rätt sätt, då behöver du ha Guds ljus. ንስኹም ክቡራትን ብሉፃትን ኢኹም Så Guds frid till er.